3 handelsdagar återstår i år och idag ska vi gå igenom årets höjdpunkter samtidigt som vi spanar in nästa års trender. Dessutom kryddar vi det hela med lite julmusik. Varmt välkomna till Börslunch. Sista riktiga börslunch, men vi har bullat upp med en hel del förinspelat åt er i mellandagar och andra helg- och klämmisar. Dagen innan julafton som sagt, därför kul att ha toppgäster i form av Therese Persson, Lannebo och Rodney Alvén, bankviskaren och musikviskaren får vi säga. Vi har ändå viskat mycket om långa räntor. Det är väl ett av årets stora teman, var det även i morse lite grann. Är det liksom bubblaren inför nästa år? Ja, men det tycker jag ändå. Vi har haft ganska stora rörelser. Liksom långräntor eller räntor ska ju vara så säkra och stabila, men vi har haft otroligt stora rörelser i år. Och lite intressant tycker jag i alla fall är att USA och Europa har ju handlat på tvärs mot varandra egentligen. Vi ska återkomma till det temat lite grann. Vi ska också återkomma till musiktemat senare, men en liten teaser just nu. Du ska dela ut en känga, Rodney. Ja, det finns skäl att anföra allvarlig kritik mot finansbranschens musiksmak. Så att, ja, kulturskymning. Kulturskymning råder. Ja. Vi ska förklara hur och varför. Kan man säga att den svaga dollarn har varit ett centralt tema i år också, 2026? Ja, men även det har ju varit. Och där såg vi ju liksom under Liberation Day, man tappade, investerare flydde USA. Men sen dess har ju egentligen inte dollarn repat sig, utan det har ju bara fortsatt den här försvagningen. Långräntor och så har ju snarare repat sig, man har kommit tillbaka, börs har ju repat sig i USA. Men inte dollarn. Och det tror jag finns lite olika förklaringar. Alltid klurigt med valutor. Men dels liksom så kan man väl ha med sig att liksom USA är ju betydligt senare i sin räntecykel. Europa, där har man ju börjat prissätta höjningar faktiskt nästa år. Medan det prissätts ju 2 sänkningar faktiskt ändå på Fed då nästa år. Så att bara en liksom sån ränteskillnad kommer ju minska, vilket inte brukar vara positivt för dollarn. Så det skulle jag tro är en stor förklaring också. Men din bild är då alltså att dollarn kommer fortsätta ligga på den här nivån då, framåt? Eller vågar du ge någon? Ja, alltså jag är ju ingen valutaspanare på det sättet. Så att, nej, jag vet inte om jag vill ha någon prognos. Nej. Men någonstans ska man ju tycka att det ska ske en vändning ändå. Jag tror att det här att dollarn inte ska vara safe haven längre, det tar liksom längre tid än någonting sånt skiftar, tror jag. Så att jag tror att vi kan se lite dollarstyrka ändå. Och en av årets mest upprepade spaningar är väl att pengar har flödat in i guld och andra ädelmetaller istället. Vi har en bild på det, Rodney, även om det är värt en amatörspaning. Att några i alla fall inte är så sugna på amerikanska statspapper och dollar och går till metallsidan istället. Ja, centralbankerna har ju ändrat sina guldreserver. Jag är inte alls någon expert på det som Therese, men man har ändå sett hur kompositionen av reserver har ändrats. Där dollarn har minskat ganska mycket både på ECB och Kina och så vidare. Och istället köper de guld. Så jag vet inte, fråga till dig Therese, är liksom dollarn och guldet, är det liksom korrelerat med även hur centralbankerna har agerat? Jo, men så är det nog. Sen vet jag inte om man riktigt har liksom men det viskas ju om mycket att det är många centralbanker som är in och liksom bygger upp. Och sen brukar det väl vara en motsatt korrelation där mellan dollarkurs och guldkursen. När dollarn försvagas så brukar väl guldet liksom gå upp och omvända. I den här studion är alla experter. Ja. Noel är expert på dagens nyhetsflöde. Inte så tunt som man kanske hade kunnat befara. Nej, men exakt. Och vi kan väl ändå konstatera att om dollarn är förloraren så har vi en del börsvinnare idag. Vi kan väl till exempel nämna läkemedelsjätten Novo Nordisk som lyfter 7% efter besked om att amerikanska läkemedelsmyndigheten godkände bolagets bantningspiller för viktminskning. Jag vet inte, Rodney, om du har några tankar kring det här, om man nu kan säga att det här är en vändning för Novo till exempel. Och du får inte säga att du inte är en expert på semaglutid. Nej, men alltså Novo Nordisk var ju priced for perfection för typ 1,5-2 år sedan. Och sen har ju kursen rutschat ganska rejält ut för. Nu upplever jag att det finns en väldigt, väldigt stor osäkerhet. Det är inte bra när en sån här så pass stabil aktie rör sig 7% på grund av ett myndighetsbeslut i USA. Men vi har sett väldigt kraftiga börsrörelser i Novo Nordisk. För att det finns en väldigt stor osäkerhet både kring konkurrensen. Där Eli Lilly har ju stärkt upp sig rejält, men sen också då de här regleringar som sker i USA. Så att, och dessutom så finns det en ganska stor misstro mot Novo Nordisk. De har bytt styrelser och vd:ar och håller på fram och tillbaks.
Jag tror att det vore bra om Novo Nordisk fick mycket arbetsro nu. För att de har ju ändå väldigt, väldigt bra produkter. Och de är ju i marknader som växer väldigt snabbt. Så att om vi bara kan ta bort den här osäkerheten, då skulle det vara väldigt, väldigt bra. Apropå osäkerhet kan vi notera och arbetsro och styrelserotation. Vi noterar att Hans Isos med flera aktieägare i kraschade Interlego efterlyser ett extra bolagsstämma och en ny styrelse för att reda ut det här haveriet. Haveri vill jag inte kalla lilla Orexo, men väl en övergiven spelare inom hälsovård har fått ett nytt liv. 20-30% upp var de väl efter att man sålt sin nuvarande verksamhet Subsolv för hela börsvärdet i princip och hoppas på en ny lysande framtid i andra verksamhetsgrenar, bland annat nässpray. Ja, och vi kan väl bara nämna bortom Stockholmsbörsen också att vi noterar att Cevian ökat innehavet i färgbolaget Akzo Nobel och ägandet ligger nu runt över 10% och den nya investeringen är värd cirka 5,4 miljarder kronor. Däremot så ser vi faktiskt ingen jättestörre rörelse i aktien på det här. Vi ska röra oss vidare och fortsätta summera året och vi kan väl säga, Rodney, att det har varit ett rätt otroligt bankår, eller vad säger vi? Ja, bankerna har gjort revansch ganska rejält. Jag tror att det beror egentligen på två saker. De svenska bankerna har gått bra, så de europeiska har gått fantastiskt bra. Och tittar man nu på 2-3 års sikt så har ju de här stora europeiska bankerna gått upp 250-300%. Det som är intressant är att trots den här enorma rusningen så handlas de fortfarande på väldigt låga multiplar. P-tal på 11-12. Så det säger någonting om vilken pressad kurs det var från utgångsläget. Sen tror jag bankerna att de har fått revansch. Det beror egentligen på två saker. För det första då så är ju räntesänkningen snart över. Och räntesänkningen vet vi pressar bankernas räntenetto. Där har bankerna varit bättre än vad många befarat på att managera de här lägre räntorna. Så att räntenettot har hållits uppe bättre än vad många har trott. Det andra är också att vi har haft en väldigt besvärlig lågkonjunktur och det blir alltid oro för bankernas kreditkvalitet. Och där har bankerna återigen visat att man är väldigt motståndskraftiga. Och trots då vad det nu är 2,5-3 år av lågkonjunktur och det är hög arbetslöshet, rekordmånga konkurser, så är bankernas kreditförluster i princip noll. Det är felräkningspengar. Så de här två parametrarna gör att jag tror att man har uppvärderat bankerna på ett sätt som har gynnat ägarna väldigt bra. Så man ska fortsätta vara exponerad mot bank i din spaning? Ja, det tror jag. Jag tror att det här stora rallyt har vi nog bakom oss. Ja. Nu kommer vi in i en period med stabila räntor. Sen får vi se, förhoppningsvis kommer det en del volymökningar med högre bolånevolymer och företagsvolymer och så vidare. Så att jag tror att intäkterna kan växa i alla fall i linje med BNP. Och sen har vi då de här låga multiplarna som också är ett stöd. Sen är det ju också så att bankerna kommer spruta ut pengar i form av utdelning. Det är väldigt intressant att se Nordea här nu som på deras kapitalmarknadsdag säger att de närmsta 5 åren ska man dela ut 20 miljarder euro i utdelningar, vilket i princip är närmare 40% av börsvärdet. Så du har 40% direktavkastning på 5 år. Det tar jag varje dag i veckan. Vill du reflektera över räntesänkningssnacket eller konjunkturresiliensen? Annars kan man väl slå fast att det har varit centralbankernas år också, inte bara bankernas. Ja, men absolut. Det har ju sänkts ändå mycket det här året. Och som du var inne på, sänkningarna börjar ju ta slut nu. Liksom. Man prissätter höjningar snarare som sagt i Sverige i alla fall. Så att ja, mycket mer sänkningar kanske vi inte kommer se nästa år om man inte tittar på USA då. Så att absolut. Och konjunkturen absolut, där har vi faktiskt fått äntligen en lite push och konsumenter har ju börjat komma tillbaka. Så att nu ska man bara se att mycket liksom bolåne och husmarknad och så ska ta fart, kanske lite bättre. Kanske också kommer in då banker. Och vi har ju amorteringslättnader och så vidare som kommer här i april så att det kan nog absolut ske. Men det är mycket som talar för att centralbanken blir ett fortsatt fokus även 2026, även om vi inte får några räntesänkningar. Så att säga. Ja, alltså ett tag så kändes ju Riksbanken supertråkig när man kom med räntebanan som var helt platt. Eller den ligger fortsatt väldigt platt fram till 2028 nästan. Ja, men det är ett par höjningspunkter där på slutet. Men jag tror att vi kommer ju in i ett år här där inflationen antagligen kommer fortsätta ner. Vi har en del liksom, tekniska effekter för svensk del med moms och så vidare som tas bort. Som kommer dra ner bara av tekniska skäl. Men jag tycker ändå det blir intressant hur Riksbanken ska agera på det här. För riskerna är att inflationsförväntningar börjar trenda ner. Så att jag tror att
liksom nu prissätter man nästan en höjning i Sverige. Och jag tror att marknaden har sprungit lite fort där. Och att vi kommer komma in i en period när man kommer plocka bort de här höjningspunkterna. Tror jag i alla fall. Vi bad er plocka lite höjdpunkter från året, roliga och tråkiga minnen. Nu har vi betat av några. Rodney, något annat du vill lägga på bordet? Ja, jag tycker att det är 2 stora saker som har präglat börsåret som jag också tror kommer prägla närmsta tiden, nästa åren. Det ena är ju den här enorma omsvängningen i amerikansk ekonomi. Och den är ju väldigt komplex på många sätt, men det har ju fått stora konsekvenser. Vi har pratat om dollarförsvagning. Sen märker vi då, ta Kina till exempel, som då minskar sin export till USA i linje med väldigt många andra, men ökar kraftigt till andra länder. Så vi ser stora ändringar i flödena mellan olika länder. Min tolkning av det här är väl liksom att USA, de behöver ställa om sin ekonomi dramatiskt i och med att de har ju levt på lånade pengar här nu i flera decennier. De har en statsskuld och underskott som inte är uthålligt. Så de kommer behöva krympa sin konsumtion och jag tror att det är det som är huvudsyftet med tullarna. Och det verkar också som att det lyckas ganska rejält. Men min värld framför vi ser en svag amerikansk ekonomi under väldigt lång period. Samtidigt som vi ser då kraftiga ökningar av flöden mellan andra regioner och länder. Hur det där kommer spela ut, det är lite tidigt att säga. Men jag tror absolut det kommer prägla även 26, 27 och troligen 28. Det andra är ju naturligtvis i alla satsningar på AI. Där är ju debatten då om det är en AI-bubbla eller inte. Och bara det faktum att det är en debatt, då är det inte en bubbla i min värld. Okej. Däremot så är ju de, precis som Novo Nordisk var för ett par år sedan, de är ju priced på perfection. Och det som vi har ju sett också att de har utvecklats väldigt starkt under de senaste kvartalen och åren. Och det som nu vi kommer få se i 26, det är ju då alla de här datacenter kommer ut. Kommer de att bära sig? Kommer du få avkastning på de enorma investeringar som sker i datacenter och andra AI-relaterade produkter? Och kommer vi få, så att säga, kommer de att lyckas att fortsätta vara priced på perfection? Jag är oerhört svårt att se det baserat på liksom verkligheten blir aldrig så rosig som den tror. Så att det är ingen bubbla, men däremot så tror jag att AI kommer prägla 26 ganska rejält. Det är väldigt svårt att se att de ska driva börsen på samma sätt som de har gjort de senaste 5, 6, 7 kvartalen. Samma fråga till dig. Vi har redan betat av svagare dollar, lite centralbanksår. Någon höjdpunkt eller någon reflektion som vi inte har hunnit nämna? Ja, men dels om man ska gå in lite eller plocka upp det här, det är ju att en liksom väldigt oroväckande utveckling det här året, det har ju varit att man börjar liksom ifrågasätta liksom hela världens centralbank, ändå Fed, deras oberoende. Och det tror jag kommer fortsätta in i nästa år. Vi kommer få en ny Fed-chef och favorittippad nu är ju en liksom väldigt nära ekonomisk rådgivare till Trump, så att frågan är hur pass oberoende man kommer att vara då. Och visserligen Trump, han säger att den han väljer, den kommer vilja sänka styrräntan, och det är väl det man har liksom gått lite på marknaden, men jag tror absolut att det kan blossa upp en ny oro för just oberoendet om man får mer signaler på att det inte liksom funkar riktigt. Och apropå oberoendet, för som jag förstår det så ska den amerikanska högsta domstolen avgöra huruvida det var korrekt från Trumps sida att försöka avsätta Lisa Cook där i augusti. Hur avgörande kan ett sånt här utfall bli för oberoendet, skulle du säga? Jo, jag menar, alltså bara att man ens pratar om det känns ju liksom oroväckande, att man funderar över oberoendet. Men sen tror jag är i alla fall optimist ändå vad gäller att förhoppningsvis så finns det ändå lagstöd och att man inte kommer gå allt för långt. Men vi får väl se. Kan man inte säga att oberoendet redan är fimpat, men marknaden bryr sig inte? Är det för hårt? Ja, jag tycker det är lite för hårt. Men det beror på hur konspiratoriskt man är. Men sen tror jag också vad gäller USA att, och egentligen håller jag med om att USA har ju nog mycket utmaningar här. Men vi har ju också ett mellanårsval nästa år. Och jag tror att Trump kan hitta på mycket för att liksom, han har ju redan börjat tappa lite i förtroende. Och kommer nog kämpa hårt för att få upp det. Och då brukar det vara att gynna hushåll och så. Så satsningar för men på något sätt. Kanske. Ja, men på något sätt. Eller skattesänkningar eller vad som kan komma. Hörrni, vi nämnde att det har varit ett fantastiskt bankår. Det har varit ett bra år också för många svenska nischbanker, de som har kommit till börsen. Undantaget är förstås Klarna som har haft en tråkig utveckling på amerikanska marknaden. Det här har du varit inne på här i studion ett par gånger. Kort reflektion så här när året sluts. Ja, alltså, när de börsnoterades så marknadsfördes ju de som ett fintechbolag och det var en väldigt skicklig så att säga, PR-produkt, den IPO:n.
Verkligheten är ju att det är ett kreditmarknadsbolag och en av de absolut viktigaste kompetenserna för ett kreditmarknadsbolag är att prissätta kreditrisker rätt, vilket bankerna är väldigt bra på. Klarna har väldigt stora utmaningar där. Nu upplevde vi Q3-rapporten som ju var en stor besvikelse för marknaden. Att de börjar ändå så att säga, förklara sin kreditkvalitet på ett sätt som inte jag tycker att de har gjort förut. De har väldigt, väldigt mycket kvar att bevisa. Så att om de får ordning på det, då är det här en väldigt intressant aktie. Men som kreditmarknadsbolag så är de stora frågetecken kring affärsmodellen. Nu ska det bli ett stablecoin-bolag också, som många andra. Kort reflektion på det. Ja, är det AI, stablecoin. Vi får se vad nästa trend blir som man ska haka på. Det är så här, på börsen, min erfarenhet är att om du gifter dig med en trend så blir det väldigt ofta enkling. Så att det är sällan du skapar värden genom att liksom hoppa på alla de här trenderna som hoppar. Man ska göra det man kan och det man är bäst på. Och då blir det ofta väldigt bra över tiden. Ska vi blicka bakåt? Vi har ett par tabeller som visar lite hur marknaden har sett ut under det gångna året. Therese, flera intressanta reflektioner här. Lite svårt att se. En är väl att centralbankerna har sänkt, men långa räntor har inte följt med ner i samma takt. Särskilt i Europa. Precis, i Europa och i Sverige så har ju faktiskt långa räntor istället gått upp ganska kraftigt i år. 50 punkter på ett år, det är en rejäl rörelse. Och det tycker jag det är ju förklaringen till det framförallt, eller delvis att man har börjat prissätta höjningar, men framförallt att vi har kommit till insikt och vi ska rusta försvar, vi ska bygga upp eller liksom boosta ekonomierna. Så att mycket ska lånas och det här ska lånas i statspapper. Riksgälden kom med en rejält överraskande prognos. De kommer att emittera 216 miljarder nominella statsobligationer nästa år, och för att sätta det här i relation så är det 120 år och 70 förra året. Så att det är en rejäl ökning och då är frågan vem ska köpa alla de här papperna. Det måste finnas intresse från investerarnas håll och det här har också då pushat upp långräntor skulle jag säga. Nästa tabell visar några andra tillgångsslag. Flera intressanta observationer där. En är att oljepriset har gått väldigt svagt trots all geopolitisk oro. Bitcoin har gått svagt trots att Nasdaq ångat på som tåget. Dollarn har vi pratat om, gått svagt. Och det gör också att Nasdaq, där tycker jag är väldigt intressant att se i siffror. Nasdaq upp 19%, men för svenska sparare upp bara 1%. Fick jag det rätt då? Mm. Korrekt. Och OMX, inte så dålig börs vi har ändå. Nej, börsen har tuffat på bra. Jag tror att det finns en ganska stor optimism också nu om att dels räntan ändå ligger sig på låga, stabila nivåer. Och sen har du en ganska bred konsensus nu om att konjunkturen kommer att förbättras in i 2026. Vi får se vad det är, men helt klart har man prisat in nu en väsentligt bättre konjunktur nästa år. Och borde det tala för småbolag till exempel? Vi har en graf här som är lite intressant som visar hur det har sett ut hittills. Nu undrar hur det blir framåt. Ja, men småbolagen har ju haft en otroligt tuff period på börsen. Här ser vi på 1 år. Vi kan titta på 3 och 5 år så har de gått väsentligt sämre. Jag tror att det är 2 skäl. S&P har ju präglats väldigt mycket av AI-bolagen som har gått väldigt starkt. Men sen storbolagen tuffar ju på ganska bra. Och vi har banker som storbolag och så vidare. Småbolag är ju ofta väldigt beroende av den inhemska konjunkturen och den så att säga, konsumtionen här. Och den har ju varit trög under många år. Och vi har väntat nu liksom att hushållen ska börja konsumera. Men jag tror att de varit så brända över det som skedde 22-23 för att det tar längre tid än vi har trott. Nu 26 så tar allting för att konsumtionen ska ta fart. Så tar inte konsumtionen fart nästa fart, det är svårt att se vad som ska få fart på den. Det är ett eftersatt underhåll av bilar och hus och allting sånt där. Och dessutom får vi skattesänkningar, räntesänkningen kommer gradvis slå igenom mer och mer och så vidare. Så att nästa år, eller jag gillar inte att dela in i år, men nästa period så tror jag absolut det är mycket som talar för småbolag. Där också värderingen är väsentligt lägre än för storbolag. Mycket intressant. Men jag funderade på det här, för att man pratar ju om att mycket makromässigt ser bättre ut för svensk del. Ser du någon oro med det med tanke på att flera är så eniga kring det här? Ja, men det är väl det som är oron, att alla är så eniga om att vi ska få ett väldigt starkt år nästa år. Och det är en oerhörd konsensus, och konsensus står ofta fel liksom, om alla har samma åsikt. Men som du var inne på då, att det är ju, vi har stått
liksom, i alla fall 2-3 år nu när man har tänkt att men nu måste konsumtionen komma igång. Och nu finns det väldigt mycket som talar för att den ändå ska komma igång. Sen är väl frågan om det kommer igång lika mycket eller att det går trögare kanske än vad man förväntar sig. Det återstår ju att se, men det är väl det som är risken. Från konsumtion ska vi gå vidare till konspiration och sen komposition. Oj. Det kommer lite konsumentdata från USA. Conference Boards konsumentsiffror kommer i eftermiddag. Kul tycker jag, apropå konsumentspaningar. Men jag vill kolla en konspirationsteori med dig. KPI-datan vi fick förra veckan från USA satte fart på marknaden. Ja. Tydligen så är hyreskomponenten nollad. Är det liksom för tidigt att börja tänka att man inte bara har ett Fed som inte är oberoende utan att även makrodatan är opålitlig? Eller var det här bara en svår siffra? Ja, alltså det kom väl upp lite efter att man sparkade från statistikbyrån, chefen där man inte riktigt var nöjd med datan. Men jag tror att just den här siffran har nog mer att göra att vi hade en nedstängning och det var en rejäl överraskning på nedsidan i inflationstermer. Hade det varit en vanlig månad utan för nedstängning och den där rörelsen hade varit, då hade marknaden gått ännu mer på det. Så det var en ganska begränsad, tycker jag, marknadsrörelse givet stora överraskningen på nedsidan inflationen. Så att jag tror man får väl ta den lite med en nypa salt just den här inflationssiffran, så får vi väl se nästa månad. Och vilka är de bästa jullåtarna, Therese? Jag gillar den här Feliz Navidad. Den, Nationell klassiker, spanska. sen så, jullåtar. Annars, jag hörde att ni kommer ju dissa här, de här som kommer. Jag har ändå en favorit där och det är ju ändå den här Last Christmas. Det är väl alltid en klassiker. Men, ja, vad är det mer? Det är väl dem egentligen. Du rynkar på ögonen, Rodney. Men smaken är som baken och det ska man respektera. Men jag noterar att vi har faktiskt en julsång uppkallad efter dig, The First Noel. Så att grattis till dig. Jag fyller i år på juldagen också, så jag får... Hela det är därför det heter Noel kanske. Ja, exakt. Ja, det ser man. Nej, men jag är mer präglad av den här lite mer äldre musiken och de här mystiska och legendariska inslagen i julen som ju präglar den äldre musikstilen. Så att jag gillar ju mycket nordiskt. Morten Lauritsen och Magnum Mysterium, vackert. Sibelius julvisa är vacker. När Jussi Björling sjunger Adams julsång så blir jag också gråtmild. Så jag gillar väldigt mycket den klassiska delen. Och tycker all julmusik som innehåller bjällra ska förbjudas. Ja. Bakgrund till Rodneys klagan var den här enkäten ifrån Deutsche Bank. De gör den varje år, skickar ut den. Finansbranschens dåliga musiksmak illustrerad. Det är mycket Mariah Carey i topp runt vår jord, även om européerna verkar föredra Whams Last Christmas och britterna håller fast vid The Pogues. Ni får frysa bilden och zooma in för att se den här detaljen riktigt. Så min musiksmak passar lite bättre in bland de här. Du ligger i linje med branschen globalt. Och jag kritiserar branschen här. Ja. Och jag vill också kritisera Rodney. Det finns inte en jullåt som har ordet Noël i sig. Jag hittade The First Noel, Petit Papa Noël, Noël à Paris, Noël och Noël. Det finns otroligt många låtar att välja på. Men det får vi avsluta det här programmet, eller hur Gabriel? Det är väl ett bra avslut på den här julavslutningen ungefär, eller hur? Ja, jag skulle vilja slänga en Gaudete, gammal kyrklig hyllningsvisa till Kristi födelse och Do You Hear What I Hear i hatten med jullåtar. Med det önskar vi på Börslunch en riktigt, riktigt god jul. Som jag sa så återkommer vi alla handelsdagar med ett Börslunch. De är förinspelade i några dagar i full skala och full uppstyrsel tillbaka den 7 januari. Vi ses på andra sidan. Gott slut och ha lycka till där ute. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.